Tack. Då vill jag be Samuel González Westling göra sig redo och ordet går till Elsa Widding, partilös. Varsågod. Tack, herr talman. Min fråga går till statsrådet Acko Ankarberg Johansson. I statsrådets tal vid mötet med World Health Assembly i maj 2023 så framförde inte statsrådet några betänkligheter gentemot de revideringsförslag av IHR, alltså de internationella hälsobestämmelserna som WHO har lagt fram. Det vill säga förändringar av en lång rad artikel, inte minst de hårresande artiklarna 1, 13 och 42 som nu ligger på bordet och som syftar till att ge WHO ökade befogenheter. Ministern säger istället i sitt tal att dess ökade befogenheter är avgörande för att uppnå målen i Agenda 2030 vad gäller hållbar utveckling. Så min fråga till statsrådet är, vilka mål i Agenda 2030 gynnas av att WHO får ökade befogenheter där icke-bindande rekommendationer är tänkt att nu bli legalt bindande? Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Tack, ledamoten, för frågan. Ja, WHO har ju ingen bestämmande rätt över Sverige. Det är svensk grundlag, det vill säga regeringsformen, som gäller. Det är också skälet till att vi erbjuder vaccin till befolkningen, som ett exempel. Vi tvingar inte någonting till människor, utan ett erbjudande, någonting som vi vet är gott för folkhälsan och som vi dessutom, när det gäller covid, erbjuder kostnadsfritt. Och WHO har ju rollen av att samla på sig kunskap om folkhälsa, bidra till medlemsländernas kunskap om vad man kan göra och göra bättre. Och vi arbetar med det på det sätt som man själv finner lämpligt i de olika länderna. Så gör också Sverige. Jag är glad att jag vid mötet i våras, som ledamoten refererar till, fick företräda inte bara regeringen utan också samtliga länder inom EU och flera andra länder, där jag gemensamt för oss alla lyfter fram att vi vill samverka för att hitta ett arbete gemensamt som leder till en bättre folkhälsa. Men vi är inte så långt komna än till vad det ska innehålla eller fattat några gemensamma beslut. Så regeringen återkommer gärna i samtal när vi vet vad det kommer att innehålla och vi också vet vad regeringen kommer att ställa sig positivt till. Tack. Tack för det.